Nu är vi på Avenyn, en av våra fastigheter som vi valde att totalrenovera. Vårt behov var att hitta en driftsäker och en energieffektiv lösning där vi kunde anpassa till en befintlig fastighet. Vi tycker att det har fungerat väldigt bra både i samarbete i entreprenaden och i driften efteråt. Vi har sett de lösningar vi haft tidigare att vi har sparat både på kylenergi och värmeenergi. Och därav följer ganska naturligt att välja ett samarbete här också. Nu är vi inne i själva ventilationsaggregatet. Och det vi ser här är värmeväxlar där vi överför den varma frånluften till luften då på vintern för att återvinna. Innanför ligger också den evaporativa kylningen där man alltså kyler med vattendimma. Och på det viset minskar vårt effektuttag även på sommartid med kyla. Vi jobbar ju med hållbarhet inom alla aspekter. Vi måste se framåt, se till att vi kan hålla våra energivärden och minska utsläppen. Så att vi ser det som en väldigt grön fastighet och en hållbar fastighet på det viset.